När man talar om fiske med tårflugor så är det vissa typer av flugorna som är lite mer kända än andra. Det här är en så kallad mayfly. Kommer ut över vattnet någonstans i slutet av april, början maj, men framförallt under början av sommaren. Och det är då de flyger sig graciöst över vattenytan i solnedgången, och öringarna hoppar för att fånga den här typen av insekter. Så att jag skulle gärna vilja visa dig hur jag binder en mayfly. När jag gör mina tårflugor så vill jag gärna göra det på extremt lätta krokar. I det här fallet så är det en Kamazan B440 som då är lite lättare än de andra tårflugorkrokarna. Och det finns ingenting som säger att öglan måste gå uppåt. Det kan mycket väl vara nedåtriktad också. Men just på 440 så är det alltså uppåt. Till skärt ska vi använda Cocktail Lion. Och det är en brun nyans. Till kropp så använder jag ett favoritmaterial som jag alltid har älskat. Och det är Flyrit. Kom väl på 60-70-talet, men är fantastiskt och använder till tårflugor. Till vingar så använder jag bröstfjädrarna ifrån en gräsand. Och till hackel så har jag valt att använda en light blue dune, en lite gråaktig hackelfjäder. Och alltihopa, det väljer att binda in med en svart bindtråd. Och i det här fallet så har jag valt att göra det på en tjocklek 14. Och när vi nu ska binda in bindtråden så kan det vara praktiskt att även planera för vingarna. Och när du är ungefär på halva krokskaftet, då lindar du framåt på halva det som du har bundit in. Och följden blir att du har en fjärdedel av krokskaftet att fästa vingarna på. Och när du då har två stycken fjädrar till vingar så får vi mäta in och se till så att vi har rätt längd på dem. Vi har väl ungefär där. Då har vi krokskaftets längd, eller krokens längd. Och sen tar vi den andra vingen. Och sen så mäter vi in den också. Så att vi har ungefär samma, ungefär samma längd, så. Varefter vi har vingarna. Så gör vi så att vi fäster in. Och sen så lindar vi. Så. Och sen så kan vi då trimma av stammarna på fjädrarna. Och när vi då har lindat dem på plats så kan vi gå upp och göra den här skilje så att vi får dem att verkligen rätta åt vardera håll. Så. Och sen lindar vi oss bakåt. Ungefär så vi kommer till
någonstans mitt emellan krokspets och krokhullingen. Och sen tar vi då en bunt strålar ifrån koktiljon. Och då är det ungefär krokskaftets längd. Och så kan vi klippa bort det vi inte kan använda. Så lindar vi in stjärten. Så. Och sen tar vi då lite av flyrit. Jätteenkelt att kunna anpassa under tiden som du lindar dig framåt så att man får en smal, fin kropp. Och där har vi ungefär vad vi behöver. Och då kan vi bara trimma av. Sen har vi då den här hackelfjädern och vi försöker hitta ungefär där vi ska rensa så att vi har en stam som är och då filtrar in. Och då passar vi på att även ta några strålar även på den sidan som först kommer till krokskaftet. Och sen så lindar vi in. Och så trimmar vi. Och sen så tar vi en hackeltång och sätter i fjädern. Lindar vi några varv bakom. Sen så har vi några varv framför också. Sen så har vi då fäster vi fjädern och trimmar av. Så kan vi rätta till vingarna lite så. Och sen tar vi då ett par tre varv med bindtråd. Och sen så lägger vi en liten klick med lack så att vi förseglar alltihopa. Och det sista vi gör är att vi tar en fjäder och så kör vi den genom öglan. Så. Och sen är det bara att klippa bort lite så. Och då har vi då fått en tofluga, en mayfly, med vingar som motsvarar siluetten för en riktig mayfly. Jag är jätteglad för att du gav dig tid att titta på det här och önskar dig ett mycket spännande tofluga fiske.